Kulturens kaka är liten. Under den senaste tiden tycks den ha krympt ännu mer. Nu senast är det Norrköpings symfoniorkester som fått de stora rubrikerna när vd Peter Valdemarsson kastade in handduken. Det ska vara fan till att vara musikdirektör. Det ska vara fan till att vara teaterdirektör, har Arbis Robin Karlsson muttrat av och till under året. Och frågan om vad som kommer att hända i den gamla kulturbyggnaden framöver är fortfarande öppen. Och i slutet av den gångna veckan, i skuggan av det stora rådhuset, satt en ensam konstnär i sitt lilla tält. En het protestaktion i vinterkylan. Här har du slagit upp ditt tält, varför då? För att jag fick veta igår att 365 000 kronor kom upp efter alla nedskärningar som kommunen gjorde förra året. Och det var många föreningar som fick sina bidrag nedskärat. Och bland annat Konstforum och Crescendo och Kifin, konstnärernas intresseförening i Norrköping, de kämpar för sin överlevnad. Och när jag fick höra att de pengarna blev över 300 000 alltså, och att de gick till ett enda kulturställe, då blev jag lite upprörd faktiskt. För jag tyckte det hade varit schysst om pengarna hade åtminstone kommit, alltså om de hade betalat tillbaks lite grann till de som fick så mycket nedskärat. Och de har tidigare sagt att de stödjer oss, att de tycker att vi är bra och vi gör viktiga saker. Men pengarna fick vi alltså inte tillbaks. Åtminstone inte ens en liten del av det. Sover du här också? Nej, det gör jag inte. Jag har ett hem. Och jag har ett annat atelier också, inte bara tältateljén. Men jag vill komma ut lite mer till folket och visa hur konstnärer arbetar. Eller åtminstone hur jag arbetar. Vi är ju så olika allihopa. Men när jag pratar med folk så säger jag att de har ett konstigt bild av vad en konstnär håller på med och hur den jobbar. Många tycker nog att den sitter bara i ateljén och dricker vin eller målar ibland. Men så är inte fallet. Och jag tänker fortsätta med tältateljén under året. Hoppas lite mer när det blir varmare. Alltså, så jätteroligt är det inte i vinter när jag fryser.